Hoppar han på talläggren, stötte han sitt lilla ben och en långa liv. Fick han höra barnen, då fick han så bråttom. Hoppar han på talläggren, stötte han sitt lilla ben. Ja, och den långa lydna svansen. Sprang han hem till mamma på den gröna ängen. Precis vad man gör så här. Fick han med den samma, krypa ner i sängen. Han hade sår på foten, ja. Bäska piller fick han då, medicin fick han. Plåster på sin lilla tå, band-aid på tån. Och ett stort bandage om svansen. Hur länge till? Kan behöva bajsa i lådan? Kan behöva bajsa i hinken? Kan behöva bajsa i vasen? Kan behöva bajsa i vasen? Hallå, kan behöva bajsa i vasen? Kan behöva bajsa i pottan? Ja. På pottan? Men bebben vill inte bajsa på pottan, den är tråkig. Nej, fel. Den ska vara gul. Det är den. Gul, samma färg. Samma färg. Gul. Ja, just det. Jag måste sätta den så. Men pottan är tråkig. Ska vi läsa om pottan då? Ja! Potta. Var kan bebben bajsa någon annanstans? Var kan bebben bajsa då? Kan bebben bajsa på puffen? Du kan kolla färgen här. Titta färgen där. Så. Ska vi ställa bort den här? Ska vi läsa om bebben? Nej.